Ja, precis där. Det var inte senast de hade. Det var inte många klasser de hade, de kanske klippte. Nej, jag kan ändå passa. Ja, jag ska inte så mycket glass. Nej, jag är inte så där jätteförtjust heller i glass. Det finns ju en del C-glass. Jag är ju bara sålt den här mascarponen. Förändrar mascarponen. Den är bara sin ny. Har du börjat äta den? Nej, men det har smakat allt annat. Allt annat smakar vatten. Vad är det? Gato. Jaha, det är gato. Den har det faktiskt ofta på netto. 34 tror jag. Gafe. Es Gafe. Gafe. Como de och den är ju som glass. Ska du visa det? Så ska vi se. Kom med. Du inte ställa upp den innan och så. Så ska se här. Så. Håller den så. Håller så långt så att den får ta fram tassen. Slickar du inte faten? Det är min katt. Den är så ren så jag slickar du. Jag tror det är väl lite vägen med sina kvartaler. Vi får nog kaffe. Det var inte dåligt i kaffe. Ja, vad jag tar. Saca la gorra. Det är ju inte så bra, men jag tänkte att det är jättebra. Nej. Annars tycker jag vi har fått kort kaffe. Ja, gott kaffe till exempel. Espera. Men nu är det väldigt mycket. Ja, det är så populärt. Ja. Ay, va, qué bueno, tío. Este de gato es buenísimo. Mira, aquí, mira. Café. No, mi mano no. Aquí, café. Ten cuidado, no se te suba el plato. No. No, ey. No, oye. Espera. No. Mira. Qué bueno, tío. Qué bueno. Ahí la leche. Ahí. Tú ahí, ¿no? Ya, hay más, ya. Café.